I det här filmen ska vi prata om Sveriges miljömål Ingen övergödning. Vi kommer gå över vad målet innebär, hur övergödning uppstår, hur det ser ut idag och hur det påverkar vatten- och havsmiljöer. Riksdagens definition av miljömålet säger att halterna av de gödande ämnen i mark och vatten inte ska ha någon negativ inverkan på människans hälsa, förutsättningar för det biologiska mångfaldet eller möjligheterna till allsidig användning av mark och vatten. Hej, Signe heter jag och ni kanske undrar hur övergödning går till. Och det hade jag tänkt att berätta för er idag. I våra marker så har vi naturligt kväve och fosfor. Men när vi vill öka tillväxten på våra åkrar så tillsätter vi extra med hjälp av konstgödsel. Eftersom att de redan finns i markerna så kommer det bli ett överskott. Men det här är inte halter som skadar allvarligt. Däremot kan kvävet och fosforet hamna i miljön på andra olika sätt. Och det är till exempel biltrafik, kraftverk och sjöfart som påverkar. Så det bildas alltså kväveoxider i avgaserna på till exempel biltrafiken. Vi kan kolla mer om detta i kvävets kretslopp. Så vid tillräckligt hög temperatur så reagerar syre och kväve med varandra och bildar kväveoxid. Och kväveoxid med vatten kan reagera och bilda salpetersyra. Och detta är problem till försurning och även övergödning. Eftersom att detta är ett luftburet nedfall så kommer det också från andra länder, vilket gör att det här är ett problem för det svenska miljömålet, så vi måste samarbeta. Kväveoxid tillsammans med organiska föreningar och solljus bidrar till bildandet av marknära ozon som är en farlig gas. Andra faktorer till övergödning är till exempel om det skulle förekomma något läckage från industrier, avloppsreningsverk eller från jordbruket. Och läckage från jordbruket kan vara när man plöjer, harvar eller odlar. För då frigörs dessa ämnen som man har tillsatt via konstgödsel. När vatten i sin tur rinner igenom marken och det regnar och så, så tar det med sig delar av kvävet och fosforet som sedan leds till vattendrag eller dike som till sist hamnar i våra sjöar och hav. Och de här reagerar också på våra konstgödsel. Och på så sätt så börjar det växa även i havet, vilket är algblomning. Som ett resultat av den ökade tillförseln av kväve och fosfor så har havets känsliga ekosystem förändrats. Det är många djur och växter som inte kan anpassa sig och de drabbas hårt eller utrotas. Och här kan vi se torsken då. Ifall torsken skulle minska skulle småfisken öka. Det blir lite djurplankton men mycket växtplankton och det gör att algblomningen kommer fram och att det blir bottendöd. Detta är för att de anpassar sig bättre. Och de får en extra boost av näringen. Detta leder i sin tur till en okontrollerbar övergödning och att alger växer och skymmer ljuset för att man behöver ljus för fotosyntes. Och det gör att botten upphör och vegetationen på botten dör. Det finns olika saker som man kan göra för att minska övergödning. Dessa saker kan vara att utrusta olika avlopp med korrekta system, tömma fartygets toaletter i hamnar istället för i haven. Man kan också bidra genom att äta bättre och mindre kött. Vår ökade köttkonsumtion bidrar också till ökade utsläpp eftersom att protein som vi har i våra kroppar till stor del består av kväve. Och det lämnar våra kroppar och kommer till vattnet via avloppen. Gödselmedel och kemiska bekämpningsmedel används för att producera foder för djur idag. Och en del av fodret som vi ger djur har också gått igenom en lång period av transport. Och förutom resursfrågor är platsen där djuren befinner sig också väldigt viktig för miljön. För om många djur befinner sig i kustområden så är risken för övergödning i våra hav stor. Och nu kanske det är svårt att förstå varför djur är viktiga och fortfarande nödvändiga i ett hållbart jordbruk. Och en av anledningarna är att gödslet som djuren kommer med måste återföras till fältet för att få nästa skörd att må bra. Så ett stabilt gödselmedel kan faktiskt inte ersättas med konstgödsel. Det beror på att konstgödselet saknar organiska material som är nödvändigt för att vår åkermark ska fungera. Om den biologiska mångfalden inte mår bra så riskerar våra ekosystem att kollapsa och sårbarheten för till exempel klimatförändringar blir större.
Om skadan av övergödning redan har skett så finns det ett antal åtgärder man kan göra för att förhindra spridningen av fosfor i vattnet. Och ett alternativ är att sprida ut aluminium som binder effektivt till fosfor som gör att det inte läcker ut fosfor. Man kan även muddra som det heter, och det betyder att man rensar sjöbotten. Och en ytterligare åtgärd är att syresätta botten, och då tillsätter man syrerikt vatten till bottnarna. Andra lösningar har varit att man på land gjort om dräneringen genom täckdikning med kalkinblandning för att minska läckaget från åkrarna. Man har även strukturkalkat jorden och byggt fosfordammar med kalk som binder fosfor. Övergödning är ett av de allvarligaste miljöhoten vi har till våra havsmiljöer. Det påverkar både hav och sjöar, bland annat genom algblomning. Växtplankton är grunden till havets näringskedja och därför påverkar det hela det marina ekosystemet. Algblomning leder till syrebrist, vilket skapar döda bottnar. Därför kan varken växter eller djur leva där. Detta leder till att områden där specifika arter såsom torsken lever minskar. Detta betyder att torsken har svårare att fortplanta sig. Därför kommer mindre fisk som torsken äter att öka och leda till obalans i ekosystemet. På grund av algblomning och de döda bottnarna minskar den biologiska mångfalden i ekosystemet. Eftersom många arter inte kan anpassa sig tillräckligt snabbt till de förändrade förhållanden riskerar populationen att minska drastiskt eller dö ut helt. Att förstöra den biologiska mångfalden kan i framtiden ha större konsekvenser än att bara en specifik art dör ut. Alla djur och växter är viktiga i sig och har ett egenvärde. Därför spelar det ingen roll om det gynnar människor, utan naturen är levande och därför är det moraliskt fel att utrota den. Men djur och växter som idag känns onödiga kan i framtiden komma att bli avgörande. Det kan visa sig att en viss typ av sjögräs krävs för att bota en framtida sjukdom. Men om vi idag minskat eller utrotat arten helt kan denna möjlighet vara försvunnen. Den biologiska mångfalden i havet krävs för att vi ska kunna utnyttja havets ekosystemtjänster. Havet ger oss mat i form av fisk och skaldjur, men grunden till att dessa överlever är producenterna, alltså växtplankton och alger. När vi förstör ekosystemet minskar vi inte bara konsumenterna utan även producenterna. Då blir konkurrensen mellan förstahandskonsumenterna större och deras arter reduceras kraftigt. Haven gör oss även klimatreglering genom att växterna tar upp koldioxid. Växterna hjälper oss även med upptagning och nedbrytning av näringsämnen och gifter. Hade dessa ekosystemtjänster försvunnit hade det behövt göras med hjälp av människan. Detta hade blivit dyr och utrustningen hade tagit lång tid att framställa. Plankton har inte bara en inverkan på det marina ekosystemet utan har även en påverkan på oss människor. Växtplankton eller alger är giftiga för både människor och djur. Därför ska bad vid algblomning undvikas. Detta tar bort en social interaktion mellan människor i alla åldrar. Hälsosamma vattendrag kan också användas till motion, som till exempel simning eller paddling. Gifterna påverkar även växtplankton. Växtplankton har inte en direkt påverkan på människor, men växtplankton utgör basfödan till musslor. När musslorna absorberar växtplanktonen blir koncentrationen av gift högre. Sen när människan äter musslorna ökar koncentrationen ännu mer. Detta kan leda till hälsofaror för konsumenten. Övergödning leder även till illa luftande vattendrag. Detta tar bort områden som hade kunnat användas som avslappnings- och återhämtningsområden. Därför behöver kommunen göra om dem på andra platser i till exempel form av parker. Detta är en onödig kostnad som hade kunnat undvikas med miljömålet ingen övergödning. En lösning till övergödning är aluminiumbehandling. Men aluminiumbehandlingen har många nackdelar. Framförallt är den frätande, vilket utgör hälsofaror för de som arbetar med det. Det är också en dyr lösning. Trots att aluminiumbehandlingen löser fosfor- och algerproblemet måste man tänka på att problemet kommer kvarstå så länge vi tillför nytt fosfor i kretsloppet. Därför är aluminium en dyr nödfallslösning för de statliga pengar som annars hade kunnat användas till annat. Så där, nu tänkte jag berätta om hur övergödning påverkar just våra marker och inte havet. Det finns självklart inte lika många konsekvenser på just marker som i havet, men det finns några. Man kan se en förändring i markerna när man tillsätter kvävegödsling. Då ser man att markens undervegetation förändras så som att gräs och så och örter kommer fram mer. Och att lingonris och blåbärsris försvinner. Och det är ju inte bra. Om man kollar till ett ekologiskt perspektiv så kan man se att medan örter och gräs ökar så minskar riset.
Och det gör också att maten för till exempel björnar och grävlingar och rävar och ibland fåglar som äter dessa får mindre mat. Och björnar har faktiskt hälften av sitt energiintag från bär. Så att om inte björn får in sig tillräckligt med mat så får den hitta andra saker att äta och det kan rubba näringskedjorna. Ökad kvävetillförsel i mark och skogar kan också bidra till försurning och det gör att skogsekosystemen rubbas. Så om vi kollar på den sociala biten så kan ju detta bidra till att, eller inte bidra till, men att göra så att vi människor som ute i skogen och plockar blåbär så inte är det, och det har ju med den sociala biten att göra. Sen inte just med marker att göra, men övergödning i form av algblomning gör ju att vi inte längre kan bada. Och det rubbar ju också vår sociala bit. Och även djur som tar skada av detta giftet då. Så till den ekonomiska biten så kostar det ju väldigt mycket pengar att till exempel rädda det här som har hänt typ på havet eller sjöarna. Så man kan ju tillsätta aluminium och det kostar ju väldigt mycket pengar. Sen så är det väldigt mycket grejer vi människor kan göra, så som att köpa bättre med mindre kött, och det kommer ju så sätt öka priset eftersom att det kommer vara ekologiskt kött och så vidare. Så att det är de pengarna som vi människor kommer få lägga för att göra det här bättre. Hur ser övergödningsproblemet ut idag? I vissa delar av havet har belastningen av näringsämnen minskat medan den har ökat i andra. Men miljöproblemet övergödning kvarstår fortfarande i helhet. Övergödning är som värst i Central Östersjön. Åtgärden ger resultat, men för att uppnå målet måste utsläppen minska ytterligare. Övergödning stoppas inte vid landsgränser eftersom haven sprider sig mellan länder. Därför är internationella samarbeten nödvändiga. Det tar lång tid innan man ser förbättringar, trots att ett land har minskat sina utsläpp av näringsämnen. Detta är för att återhämtningstiden är lång, men också för att det finns bundet fosfor i botten som frigörs och fortsätter bidra till övergödning.